Det låter bra, Jessica. Jag är på att göra det snart igen. Jag har inget... Jag är inte feg. Jag är inte feg. Spins, multi. Bra. Abbe, var det du som gjorde bilden till highlight-videon? Nej, det var Pontus. Men du skulle spela eller nå sen va? Ja, exakt. Oh. De tar varsin va? Eller tar... Ja. Här är bra setup. Hallå Victor Finn. Jag kommer spela lite med några kompisar ikväll, ja. För det, jag hade planerat det med dem. Men jag kommer streama till 17 eller tills pengarna är slut, så... Dry massive. Boom! Kom igen. Bra av Carl. Vilken jävla call, Kattvåg. Så ja, Zombie Carnival bara levererar en fucking 400x. Boom! Kom igen då. Nej, den dör. Fler fiskar och farfare. Det är ändå helt okej setup. Kom igen nu då. Ge oss ett till klippa. Ding. Alltså den här slotten. Bra. Kom igen nu farfar. Ding. Bror. Alltså, nej. Ding! Ding igen då, ding! Nej, tänk om jag hade fått den. Okej, vi är i alla fall vidare. What the fuck om vi hade fått den? Åh, min kropp. Alltså stopp min kropp. Jag fick typ panik av att se den där. Bra start. Holy shit alltså. Vilket, oh my god, vilket klipp det hade varit. Det hade varit min största win någonsin. Kom igen, ding! Bra klipp, Maris. Kom igen nu. Ding! Kom igen! Inte dö på 40x, snälla. Philip Sweden, tack som fan för din follow. Välkommen till streamen. Hoppas allt är bra med dig. Ding! Bra hit! Så ja, nu snackar vi. Där snackar vi en hit. Äntligen. Bra hit. Kom igen nu, kör du raw? Jajamän, det är raw. Ding. Kom igen, ding. Vi vill ha, ding, vill vi höra. Ah, det är en bra bonus då. Nästan 100x på splash. Det är väldigt bra faktiskt. Vi tar det. Okej. Bra, över 100x. Maddis, du kan gärna klippa det om du vill. Kan vi lägga upp det i stream highlightsen också. Du får gärna klippa bonusen. Eller nej, du behöver inte klippa bonusen. Jag kan spela in vodden sen bara, för den här bonusen är så jävla lång. För mig. Nu har vi raw, så då kan man köra lite långsammare. Kom igen nu då. Ge oss den bara. Please. Ja! Kom igen, plus 4. Gör det bara. Plus 5. Max win potential. Är det plus 5 till och med? Ja, det är plus 5. Just det, plus 5 är.
Kommer vara lite mer slowspin på Primal sen. Alltså det här gillar vi. En bonus på Bonanza på 1 euro. Du vinner mest när du får ett trigger i här, har jag märkt. Ja. Jag hoppas på det. Kom igen nu, hits varje gång bara. Mm, inte bra start, vi måste få re. Den där hitten med multi. Ja, jag vet. Nior? Nej. Den är jävligt sjuk. Vill man ju ha gånger 5 ungefär i de här spinsen. Vi ligger efter nu. Ja, jag vet. Man vill ha en multi per spin som har gått ju. Det var det bra. 10 på första, 9 on. Nej, men jag får inte missa där. Det är för bra megaway. Kom igen. Nej, Bonanza fick inte mig. Äsch. Snälla, re. Åk in 2 nu. Du har gjort det förr. Mm. Bam. Nej. Nej. Ska vi ha blått paket? Ja, blått paket nu. Nej. Uff, ja. Kom igen, någon fet hit bara. Nej men, ja. Kan inte ens träffa någonting nu. Aj. Ja, retrigger, tack. Oh my god. S. All the way, ja. Mm, helt okej, okay. Det räddade oss lite. K på första. Nice. Blått på tredje. Bam. Okej, okay, det räddade oss. Det räddade oss faktiskt. 83x är väldigt okej. Det där räddade väldigt mycket. På bara några minuter. Ja, vi har dubblat balansen. Jävligt mycket bättre än Twin alltså. Jävligt mycket det bättre. Det känns mycket hetare och liksom bättre på något vis. Men det är väl bara tur och otur. Ja, nu byter vi tror jag. Ja. Bra. Där, har vi den. Yes, Drutt. Tack. Kung Drutt alltså. Kom igen nu, 25x multi, max win baby, 5000 fucking x, easy cash out. Så ja, där har vi den. 2x. Nej, inte, alltså allt över 3, det är det jag har sagt. Allt över 3 är faktiskt helt okej. Okej, det är helt okej, vi tar det. Bra. 10 spin, det är helt okej. Ja, det där, okej. Men 2. Kom igen då, horspel. Bloodsuckers 2. Den är jävligt bra för wager, men... Nu får vi retringen. Aha. Där då. Uff, det hade kunnat vara bra. Full way alltså. Kort. Nej, katten där. All the way. Ja. Vi behöver ugglan. Ugglan hela jävla vägen bara. Med en wild, då är man fucking miljonär alltså. Där, nej. Ugglan där alltså. Nej. Åh, ugglan. Oh my god, en uggla till där. En uggla till bara. Träffa all the way. Nej. Med 2 wilds. Det var ju slutet. Åh, jävlar. 48. Den skulle ha haft till bonusen. Ja. Oj. 9. Nice. Okej, bra. Liten comeback. Nu är vi på 300. Ja. Där har vi den. Alltså Drutt. Bra jävla call. Alltså Drutt kan sin jävla madam alltså. Kom igen då, 8 plus. Usch, jag hatar det här jul. Okej, 8. Nice. Upgrade. 10 spins också. Okej, okay, kom igen nu. Fan vad bra. Nu måste det. Retrig nu. Retrig nu så är det fucking massivt alltså. Kom igen. Massa megaways. Kan vi få en sån där uggleträff som vi fick, 8x. Mm, förstår det. Hej hej Totte. Hej hej. Mm.
max win. Jävlar vad många gin. Nej. En bra hit bara. Men. Det här var lite tråkigt. Åh. Det var tråkigt. Men har du haft någon bra bonus på den här? Jag tycker den är lite svår. Jag har fått ja, bonus. Nice. Nice. Jag bara quicka in den. Hallå Dodo. Jag tycker det är så svårt att träffa det man ska ha det. Jag gillar att ha någon premium på den här dock. Mm. Jag gillar att ha någon premium och få många hits istället. Exakt. Det jag har fått bäst med. Jag har fått 500x på den här med någon premium. Då får man hits varje gång bara träff. Bra. Och så man vill ha bara fylla upp. Nu vill vi ha på de här tre och sen vill vi ha en alltså får man. Jag hade fem typ, så att det var fem på alla och så fick jag typ en fyra. Då pejade det bra alltså. Mm. Nej. Du säger inte ens tre då, låga nu då. Bra. Okej, okay, det där är helt okej okay, alltså. Det där är alltså det där är en ganska bra hit. Alltså, 40 euro. Snyggt. Jag mutar en sekund. Ja. Kom igen nu då, ge oss mer. Mer. Oh my god, snälla. Ja, träff. Ja, okej, okay. Kom igen nu, snälla. 125, det är typ 13, 18 euro, bra. Kom igen nu, träffa mer. Jag har aldrig sett en retrig på den här slotten. Det hade varit sjukt att se någon gång. Okej okay. Alltså om den träffar nu. Träffar den nu med typ fyra stycken. Åh. Oh. Oh my god. Alltså en hit nu är så jävla stort. En femma nu är en cash out. Träff. Oh my god. Snälla träffa sista spinnen nu. Snälla träffa. Snälla träffa sista spinnen. Träffa. Nej. 107 euro dock. Jättebra.